se vad som har hänt sedan förra året. Robban var med och tävlade på SM första året. Vi ser hos båda de här killarna en enorm utveckling i styrka och uthållighet. De har ju kört nu i 2,5 minut. De har alltså en fjärdedel kvar av lyften. Jobbar hårt. Bägge tävlar i klassen minus 75 kilo. Alltså mer än halva kroppsvikten som de stöter upp varje lyft. Var gärna med och heja på dem. Det här är tyngre än vad ni tror. Ge dem kraft genom att applådera och tjoa på dem. Eftersom vi i Sverige inte har så många tävlande ännu, ungefär 50 aktiva tävlande,